Kommendagens video handlar om Hammarbys första träning. Damer och herrar, häng med! Emma Westin. Den tredje spelaren som presenterades för att vara välkommen Ella Wilson. Fredrik Hammar. Ian Pettersson. Ibrahimi Fofana. Nahir Besara. Natalia Lagel. Pavel Vagic. Shadil Pinas. Gretton Berisha. Noah Young. Den spelare som presenterades idag, den här varmt välkommen, Viktor Djukanovic. Ja, här har vi en spelare som kommer att ha applåder när du skickar ut honom på planen. Och det är om säsongen 2023. Spelarna är i gamla uppgången. Vi ses imorgon. Hej då! Det gör vi. Hej då!